Ja, det är det. Det känns ju lite för modernt. Vad händer nu? Vad fan? Jag rör inte. Ah, okej. Okay. Men alltså hoppa in. The fuck? Hallå? Vad är... Hallå? Vad i helvete? Attack! Vengeance or death! Our new catapults are eager. But vengeance? Vad i helvete? Vad fan var det där? Åh, helvete. Nej, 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 nej! Helvete. Åh, nej. Att han inte... Nej, nej, han ser mig inte. Absolut inte. Ja! Vad i helvete? Jin Lang, as I live and breathe. I told him not to hire you. You traitor! I will not meet the same fate. Imagine the queen of pirates, Jin Lang. Den är lite för stark, va? Fake map. Being arrogant. Det där är lite... Nu ska vi se. Separated by an ocean of time as well as space. I like the thought of that. I do. The heat of battle to defend my father, knowing our cause is a righteous one. All right, young lord. My clan has need of me just now, but when I'm ready, we'll find your father together and right the wrongs you've suffered. Ah, you are the chieftain here. I suspected as much. Also, God praise you, Eivor. I won't be leading you into the heart of a shield wall, but there will be danger. Too hot! Ja, men Eivor, för... Det går bra nu. Det är bra, Eivor. Han skulle ner. Ska vi se, vi sprängde upp den. Där kan vi också.
Vad i helvete. Okej. Ska han vara där? Kan man göra. Men inte rätt. Här är band. Ja, men. Vad fan håller jag?